Det är torsdag den 8 augusti. Varmt välkomna till EFN Direkt. Det är blandad handel i Asien. Hongkongbörsen stiger 0,7 medan Tokyobörsen är ner en halv procent. I USA stängde börserna neråt. S&P 500 var ner 0,8 och Nasdaq 1 Stockholmsbörsen ser också upp, ut att öppna ner nära 1 Kronan däremot fortsätter stärkas. En dollar står nu i 10,45 kronor. Och det ska vi prata mer om i vår lunchsändning 11.30. Men Nu ser jag välkommen till Martin Björsell, aktiestrateg på Nordea. Tackar, tackar. Ja, Stökiga dagar på börsen. Minst sagt. Hur tolkar du utvecklingen den här veckan? Men det har varit jättestökigt, förstås. men också det har ju lugnat ner sig markant. Får man säga. Och jag tror får man Vi har gått igenom liksom anledningen till varför det har varit stökigt. Men det var flera samverkande variabler egentligen som ligger bakom det här. Det jag tar med mig nu det är väl liksom att det finns, tror jag, fortsatt en, en, en osäkerhet i marknaden men den ligger primärt egentligen kring den amerikanska konjunkturen. Så jag kommer att lägga mer fokus på amerikanska konjunkturen och sen de här svängningarna etc. varför de blir så stora. Det finns ju många anledningar. till det. Men delvis ska jag säga att ska vi, vi har haft en bra uppgång bakom oss, Vi har fått lite förhöjda värderingar. Positioneringen var liksom någonstans redo för en rekyl om någonting skulle dyka upp sig lite negativt. Och så kom det lite negativ data. och så hamnade vi här. Lite Intressant att kronan ändå stärks i allt detta. Vad tror du om det? Ja... Initialt så kan jag tänka mig att det är väl just den här känslan att, att Feds omsvängning... Att liksom nu kanske sänkningar kommer tidigare och kanske blir större. Och varför det fortsätter sent... Jag är ingen valutaexpert men jag kan tänka mig att det har lite grann också att göra med att marknaden lugnar ner sig. Lite, grann. Så att, lite mer så här sentimentsrörelse därefter. Mm. Och nu kom det också fram att Bank of Japan ska diskutera att ytterligare en räntehöjning vid det senaste mötet, här, 31 juli. Mm. Vad skulle det innebära? Men jag tror, om vi tittar på, det var en av anledningarna till varför vi fick så stora reaktioner framförallt allt i Asien, men det smittar av på, sig på övriga världen också. Börser, eh, och den här carry-traden, etc. Jag tror att nu vet vi om att, att Bank of Japan har en, en räntehöjningscykel sannolikt framför sig. Att de i det här mötet diskuterade ytterligare höjningar, kanske inte jätteöverraskande, men, men det man fick tidigare det var ju att vi kommer inte göra någonting åt räntan egentligen, givet det osäkra läget. Det tror jag fortfarande kommer att gälla. Så att är det fortsatt turbulent, då kommer jag inte göra någonting. Därefter så kommer nog, precis som för marknaden övrigt, fundamenta styra och då kanske det finns utrymme för ytterligare höjningar. Mm. Vad tror du? då? Hur länge kommer den här turbulensen att hålla i sig? Svårt att säga, men jag tror liksom den här <coughs> mest, eh, den mest kraftiga turbulensen, den tror jag faktiskt nu börjar lugna ner sig. Eh, men jag tror marknaden, vi kommer att ha en volatilitet härifrån, absolut, som är lite högre än vad vi är vana vid. Eh, och det tror jag bygger väldigt mycket på att vi har fått lite fler så här osäkerhetsfaktorer. Och som jag sa tidigare, jag tror att det kommer att handla mer om USA, amerikansk konjunktur, och vad Fed kommer att göra kanske där för att stötta upp. Så väldigt mycket amerikansk sysselsättning och konjunktur tror jag kommer att styra. Mm. Vi ska fortsätta blicka framåt lite också, men jag är ju nyfiken på hur ni har agerat i allt det här? Ja, det är svårt att hinna agera. Man kan säga att när det blir så stora rörelser, som, som reflexen är någonstans att man kanske når en, en, en översåld nivå och det börjar skapas lite kortsiktiga köplägen. Men för att ställa sig på barrikaden och säga att nu ska du köpa stenhårt... Där har vi inte hamnat. Skulle jag, säga. Utan jag tycker att Det finns en, det finns anledning till varför vi har hamnat där vi har hamnat. Eh, och jag tycker liksom det finns fog för att man ska vara beredd på att den här typen av rörelser kan komma att ske. Och sen beroende på om man är lång eller kortsiktig så kan det skapas utrymme. Det jag tycker ändå att det gör eh, här framöver, jag tycker ändå att det visar någonstans på den här trenden som vi var inne i tidigare och då är det inne på sådana här ränterörelsen. Att räntehöjningarna ligger sannolikt bakom oss och att det är sänkningar som vi har framför oss. Och det gäller Riksbanken såväl som många andra centralbanker. Och det tror jag kan komma att gynna inte minst till exempel fastighetsbolag i det här läget. Då. Ja, Vi fortsätter där. Hur ska man positionera sig? just nu? Vad ska, ska man undvika? Ja, jag skulle säga att Det, finns, det är klart att liksom, man kan hitta bolag som har rört sig jättemycket som man kanske kan tycka att man kan dippköpa. Eller, eller... Men tittar man mer strategiskt nu, så tycker jag ändå att... En, samma tes som, som jag hade lite grann tidigare, att det här borde vara en miljö som gynnar Lite mer räntekänsligt. Fastigheter nämnde jag. Men det kan också vara så att det gynnar. Vi har varit inne i en period där faktiskt småbolagen, i alla fall lite i svenskt perspektiv, har gått ganska bra. Delvis då, drivet av utav, utav den här ränterörelsen, att räntorna har kommit ner. Så att Småbolagssegmentet tror jag, också kan komma att fortsätta att ta tillbaka lite förlorat mark. För Det har fortfarande en ganska kraftig eh, värderingsdiskrepans mellan små och eh, större bolag. Mm. Okej. Och vad bör man undvika helt? Det är också svårt att säga vad man liksom bör undvika helt. För det finns oftast liksom en, en marknad är så pass snabb. Men jag kan tycka, så här, återigen... Tänker bank, till exempel. Räntor ner, konjunktur kanske som försvagas. Det låter inte jättebra. Men samtidigt då så har vi rätt låga värderingar och, och höga direktavkastningar. Så att jag tycker fortfarande som att bank är investeringsbart, men det är kanske inte det som jag skulle liksom kasta mig över. Samma sak när det gäller eh, verkstad. Det finns en hel del verkstad som inte ser jättedyrt ut, men verkstad generellt sett eh, inte superattraktivt värderat i ett svenskt perspektiv. Eh, och fortsätter den här konjunkturosäkerheten. ja, det är kanske inte heller riktigt där jag skulle vilja lägga alla mina pengar. Men, men det, man kan hitta liksom utrymmen även i de sektorerna tycker jag. Mm. Hur ser du på AI och tech? Det har ju dragit ner börsen under våren. och sommaren. Mm. Är det för sent att hoppa på tåget nu? eller vad, vad ska man göra? Jag tror... Jag kan tänka mig åtminstone att liksom, den här AI-trenden, tech-trenden... Jag tror inte att den är över ännu. Eh, lite grann på samma tema som för börsen. Att det kommer att komma anledningar till att faktiskt eh, sälja av det här en vinster och man får stora reaktioner. Eh, och det gäller nog AI och tech också. Man, jag tycker man kan göra en liknelse med, med om vi tar Novo Nordisk, till exempel som rapporterade i, igår. En rapport som var okej. Okay, de guidade upp, men det var ett ben som inte riktigt levererade och det var Vegovi, eh, eh, för, för, mm. eh, Och Det skapade en stor osäkerhet och aktien föll ganska, ja, men ganska kraftigt. Ändå i Jag tror man ner 7–8 någonstans i, i, i slutändan. Mm. Eh, och Det är klart att det kommer efter en jättestark uppgång. Men jag tror inte att liksom, den inte heller över. Utan det här är fortfarande en miljö där jag tror att vi kommer att ha eh, god tillväxt framöver. Eh, och nu För att komma tillbaka då, till, till AI. Det är klart att höga värderingar, känsligt, absolut. Men jag tror fortfarande att det kommer att krävas jättestora kappsinvesteringar som kommer att driva de här bolagen framåt också. Så jag tror inte det är för sent. Okay. Men på lite längre sikt? då, det som. Ja, eller åtminstone så tror jag man får vara beredd på att den här starka uppgången som har varit, som varit obruten mer eller mindre, den kan komma att bli lite mer stökig. Så att I sådana fall, utnyttja de här lite större rörelserna. för att Om man nu liksom inte har varit med på tåget mm. så tror jag man kan hitta lite intressanta köplägen. Även där. Mm. Stort tack, Martin. Tack. Det sätter punkt för den här sändningen. Vi är tillbaka igen 11.30 när vi ska prata om kronan som ju stärks den senaste tiden trots börsturbulensen. Amanda Sundström är med oss då 11.30.